med dem i egen högperson. Kan ni gå ordentligt? Snälla. Nej, de går. Ja, vi är här då. Vi ska dwarfa honom. Dwarfa. 50 meter till höger, men han kan ju fan inte gå, för han ska bära han. Oj, oj, oj. Var någonstans? Ja, men skrik här. Hej, där. Skrik som en grej. Han kan inte köra bilen, vi går dit. Vänta, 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 vi kommer. Ja, ja. Vänta. Får vi platt då? Nej, jag ska inte tåg. Där är hon ju. Jag vet inte, de åker med, Matti.